Kärlek kan man aldrig få för mycket av. Och kärlek gör bara att det blir roligare. Jo då. Så liksom... få in mer folk i den här gemenskapen och... sprid mycket kärlek. Så får ni ha det så gott så länge. Och jag hoppas att det blir en livestream ikväll. Och då i sådana fall ses vi ju där. Men för att jag ska veta om jag ska köra livestream. Skriv. Ha det gott. Vi ses kanske ikväll. Hejdå. Ja, så var det med det. Nu ska vi bara kolla här. Det var jävligt. Sådär, det var det jag hade att bjuda på denna fredag. Hoppas att ni gillar det här. Tum upp då i sådana fall. Droppa gärna en kommentar nedanför vad du tyckte och tänkte om det här. Och vill ni ha fler, så ja, tum upp då också. Då med. Så ses vi på söndag när jag har 12 timmar livestream. Hoppas så många som möjligt vill komma och titta och umgås och se vad vi gör för knasigheter. Ha det gott. Jag älskar er alla. Hej då.